inte kväll, eller dag i eftermiddag, vad säger man? Revelations! Första gången i Gävle, inte sista hoppas jag. Vi ska in och svalka oss lite efter här, sen kommer vi ut och fästa runt med er. Själv tänkte jag gå och se Dorot en liten stund. Men innan dess ska vi ta runda av med en låt som handlar lite konstiga saker, lite weird things. Och med den så säger vi tack och grätt för oss. Hoppas ni haft det kul! Strange dreams. Let's go!
Facebook, alla de där sociala medierna. Kolla in våra video, Grip of Darkness, på YouTube. We love you all. See you out there!